trianglarna här är likformiga. Hur kan jag motivera det? Ja, jag ser här att jag har en vinkel som är 90 grader. Jag ser här har en vinkel som är 90 grader. Den där vinkeln är lika stor som den vinkeln. Och då måste den här återstående vinkeln där vara lika stor som vinkeln där. Alltså alla vinklarna är lika stora och triangeln är likformiga. Så jag skriver att triangeln eller trianglarna är likformiga eftersom det i bilden är utsatt att två av vinklarna i ena triangeln är lika stora som motsvarande vinklar i den andra triangeln. Då måste alla tre vinklar i ena triangeln vara lika stora som motsvarande vinklar i andra triangeln och trianglarna är alltså likformiga. Så.